All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda individ som vilseleder från den är den som är vilseled, medan den som Allah subhanahu wa ta'ala vägleder kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta och hålla oss på den raka vägen och låta oss förstå vår religion på ett bättre sätt. Innan vi går in på ämnet inshallah, för att inleda ämnet, vi ser vad som händer runt omkring, runt om i världen. Vi ser att vi förlorar de vi älskar. Folk lämnar oss och allting ändras runt omkring oss. Men det som är kvar är vår aqida, vår tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Det som är kvar som kan rädda oss är vår koppling till Allah subhanahu wa ta'ala. Så länge som vi är kopplade till Allah, vänder oss till Allah, förlitar oss på Allah, fruktar enbart Allah och gör så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Gör så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har lärt oss. Gå tillbaka till Koranen. Kolla vad Allah subhanahu wa ta'ala säger bland annat i sura Sad. Han säger att vi har uppenbarat Koranen för dig för att de ska förstå dess verser. Allah subhanahu wa ta'ala har inte sagt någonstans i Koranen. Vi har uppenbarat Koranen för att de ska hänga den på väggarna. Eller skriva det på papper och hänga det som en välsignelse i bilar. Eller ge det som en brudgåva då någon gifter sig. Nej, liyadabbaru ayati. För att förstå dess vers. Sätta dem i praktiken. Implementera dess innebörd. Göra så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Göra så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har lärt oss att göra för att vara vinnare i detta liv och i det nästkommande liv. Och allt annat runt omkring oss, ingenting kan skada oss. Allah subhanahu wa ta'ala säger i sura Zumar, vers 38, där Allah subhanahu wa ta'ala säger till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Alltså han säger till honom, säg till dem som sätter några påhittade gudar vid sidan om Allah subhanahu wa ta'ala. Om Allah vill något nytta för mig, kan de hindra det? Om Allah vill tillföra någon skada för mig, kan de hindra det? Säg, Allah subhanahu wa ta'ala säger till profeten, säg då, hasbi Allah. Gud är tillräcklig för mig. Allah är tillräcklig för mig. Allah är tillräckligt för oss, mina dyrbara syskon. Allah är tillräckligt för oss. Han kan ge oss det vi vill när vi gör det han vill. Jag säger det en gång till. Han kan ge oss det vi vill när vi gör det han vill. Det är det som är tanken. Det är det som är meningen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han var mån om att lära oss tauhid. Han var mån om oss att vi ska gå på den raka vägen. Till och med Abdullah ibn Mas'ud kommer du inshallah att höra vad han sa till sin fru. Kommer inshallah i slutet att säga det. Så att Allah subhanahu wa ta'ala vill vårt bästa. Tänk att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam satt bland sina följeslagare. Så kommer det 10 personer. Ordet på arabiska rat, det är upp till 10 personer. Det kom en grupp på 10 personer för att skaka hand om att tillträda islam och följa och lyda Allah subhanahu wa ta'ala och hans sändebud. Han skakade hand med 9 stycken och han lät bli en. Så sa följeslagarna, åh Allah sändebud. Och han då, varför inte han? Han sa, han har hängt en amulett i handen. Han har hängt en amulett i handen. Då gjorde den här mannen direkt, han tog bort den. Och då skakade profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam hand med honom. Det var en praktisk exempel från profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Om vi hade bara läst
om det, det kanske inte hade haft samma påverkan. Den här individen, den här människan vill det bästa för sig själv, vill komma till paradiset, vill uppnå den äran att vara en av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams följeslagare. Han tog bort den helt och hållet, och då sa det profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den som hänger en sådan har begått en otrohandling. Han har begått kyrk. Man allaka faqad ashrak. Den som begår en sån har begått kyrk. Varför? För att man tror att det är den som tillför nytta. Och förr i tiden i den arabiska halvön så hade de en handsjukdom som blir någon slags förlamning. Det hette wahana. Någon slags förlamning. Så vad ville de lösa det? Genom att man hänger någonting på handen där tron är att den här kommer att göra honom frisk. Inte Allah subhanahu wa ta'ala. De visste om Allah subhanahu wa ta'ala. Nej, det är den som gör honom frisk. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam såg en annan. Han sa, vad är det du har i handen? Han sa, det är i skydd ifrån al-wahana. Jag har inget namn på det här sjukdomen på svenska. Jag har aldrig hört talas om den. Jag tror inte den existerar längre. Men han sa, vad är detta? Han sa, detta är skydd ifrån al-wahana, vilket var sjukdom. Han sa, ta bort den. Släng den. Den här bara kommer att tillföra sjukdomen ännu mer för dig. Om du hade dött med detta i handen, kommer du aldrig att lyckas hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så mina syskon, vad är det vi lär oss? Vi lär oss att förlita på Allah subhanahu wa ta'ala. Vi lär oss att förlita oss på Allah subhanahu wa ta'ala. Likadant, det fanns en annan sjukdom som inträffade barn i den arabiska halvön. Som kallas al-wada'a. Någon slags sjukdom där de löser det genom att hämta något slags djur från havet som de torkar och hänger den i halsen på barn. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam förbjöd oss. Och ett uttalande från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som är väldigt känt. Där profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam säger, Allah subhanahu wa ta'ala, lät inte botemedlet för min nation vara i något som är förbjudet. Den hadisen är hos Ibn Hibban. Jag säger det en gång till. Allah subhanahu wa ta'ala lät inte något botemedel för min nation i något som är haram. Yani den löser allting subhanallah för oss. Yani oavsett vad som händer dig. Botemedlet finns, men ingenting är något som är haram. Allting ska vara tillåtet, mina dyrbara syskon. Varför vi tar upp det här ämnet idag? För att idag är det fredagen den 13 maj. Och det är en dag som många av våra syskon, många av människor, många som bor i det här landet anser detta vara en olycklig dag. Man ska undvika att göra vissa handlingar. Man ska låta bli, för att allting händer på grund av den dagen. Subhanallah. Är att vara Allah subhanahu wa ta'ala. Allah väljer ut den bästa dagen på veckan, vilken är en fredag. Och vi ska sitta och anklaga en fredag för en jobbig dag. Eller en dålig dag. Så fort det inträffar en fredag och det är datum 13, då är det saker och ting som kommer att hända. Och då tror man på det i sin hjärna. Man inbildar sig att det kommer hända något. Subhanallah. Men vad är det som kan hända oss? Enbart det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Så mina dyrbara syskon, vi måste lära oss att förlita oss på Allah subhanahu wa ta'ala. Vi måste lära oss att förlita oss på Allah subhanahu wa ta'ala. Jag säger det en gång till. Kom ihåg, vad sa han till mannen? Inza'ha, ta bort den från din hand. Den kommer bara att utöka dig mera sjukdom. Ma zadatka illa wahna. Yani, med andra ord, det här kommer att göra dig ännu sjukare. Sjukare din religion till att börja med. Sjukare din aqida till att fortsätta med. Sjukare ditt liv. Du kommer att vara svag. Du kommer inte att kunna dyrka och lyda Allah subhanahu wa ta'ala. För att du vänder dig till annat än Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam, vad är det han säger? Tydligt och klart. I Koranen säger Allah subhanahu wa ta'ala om honom. Om jag blir sjuk,
Det är han som gör mig frisk. Om jag är hungrig, det är han som matar mig. Om jag dör, så det är han som kommer att väcka mig till liv igen. Finns ingen annan som kan göra det utom Allah subhanahu wa ta'ala. Klart vi kan vända oss till läkare. Klart vi kan förlita oss på något annat genom att gå och söka vård. Det är plikt. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sa: "Tadawwa ibadallah, fa inna li kulli da'in dawa. Ma anzala Allahu min da' illa wa anzala ma'ahu ad-dawa. Tadawwa ibadallah." Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger: "Sök botemedel." Det är inte så att vi ska vara sjuka och bara sitta hemma och vänta på döden. Nej. Vår kropp är amana. Amana från Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ska ta hand om den. Vi ska söka botemedel. Vi ska inte sitta hemma och säga khalas, det är qadar Allah. Då är det lögn. Jag säger det, då är det lögn. Då kan vi sitta hemma och säga Allah, han är razzaq, khalas, jag sitter hemma och väntar på att himmel ska bara regna mat över mig. Det gör den inte. Jag vaknar på morgonen, går till jobbet, skaffar mig ett yrke. Varför? För att saker och ting måste jag göra för att erhålla. Så att mina dyrbara syskon, Allah subhanahu wa ta'ala, genom profeten, han säger, vi ska söka botemedel. Tadawwa ibadallah, sök botemedel. Allah har inte sänkt ner någon sjukdom, utom att han har sänkt ner botemedlet med den. Men det gäller att hitta den. Det gäller att vända sig till rätt personer. Det gäller att veta att det inte är botemedlet själv. Det är inte läkaren som är underbar. Det är inte han som har gjort dig frisk. Men läkaren är ett medel som Allah subhanahu wa ta'ala skickar honom för att göra dig frisk. Så att mina dyrbara syskon, fredag den 13:e eller fredag den 12:e eller vilken dag som helst, eller mitt på natten, eller en tjej som inte har kunnat gifta sig måste gå till graven för en så att säga wali i Egypten som heter Bedawi och går där och slaktar någon för att hon ska bli gravid, eller någon annan som har gift sig 5 gånger och hon har gått och skilt sig, eller hennes man har skilt sig och hon måste offra till någon människa eller någon rättfärdig. Detta är bara lögn. Den som kan tillföra oss nytta, det är Allah. Den som kan göra oss bättre, det är Allah. Den som kan sätta oss på prov, det är Allah. Den som hjälper oss, det är Allah subhanahu wa ta'ala. Om vi förlitar oss på Allah och vänder oss till Allah subhanahu wa ta'ala, kommer det att lösa sig. Det kommer att lösa sig, mina dyrbara syskon. Så att vi måste bara lära oss metoden. Vad vill Allah subhanahu wa ta'ala av oss? Hur vill han att vi ska göra det? För att det här är vår aqida. Det här är vår tawhid. Det här är vår religion. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen om många människor: وَلَا يُؤْمِنُوا أَكْثَرُهُمْ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Yani de blir inte troende. Eller de blir inte troende utom att de sätter någon annan partner vid sidan om Allah subhanahu wa ta'ala. Mushrikun, det kan vara att de gör saker och ting som Allah inte tillåter. Som Allah inte älskar. Abdullah ibn Mas'ud, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom. Han säger ett uttalande. Han kom hem in till sin fru. Och så såg han att hon hade hängt någonting i handen. Så sa han, vad är detta? Han tog bort den direkt från henne. Han sa, aldrig, aldrig skulle vi vända oss till något annat än Allah subhanahu wa ta'ala efter denna dag. Hon visste inte det. Det här betyder inte att hon har tröstat honom eller gått emot honom av religionen och profeten. Nej, det har hänt för att vi ska lära oss. Alltså aldrig efter denna dag ska vi vända oss till någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är detta ulama genom tiden. Även om man kan skriva i så att säga hijab, eller så när man kan skriva Koranen i lite små texter och hänga den. Och även om det är välsignelse, ulama har sagt att vi ska undvika det för att det kan misstolkas och det kan användas. Och vi ska aldrig vända oss till någon annan. De som skriver alla möjliga saker som inte går att lösa ut och inte går att förstå. Och skriver saker och ting och säger häng den. Eller ge den, subhanallah, till din man. Och låt honom dricka detta och låt honom göra. Allt detta är fel. Det är haram. Det är haram. Vi måste vända oss till Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag avslutar med en kort berättelse. Väldigt kort. En kvinna gick till en spåman. Det hände för ungefär 15 år sedan. Hon gick till en spåman och sa, jag vill ha någonting från dig som gör att min man älskar mig. Han sa, han skrattade.
Han sa till henne, okej, okay, det är ingen fara. Du ska hämta en liter mjölk och så vidare, olika saker. En liter mjölk och lite bröd och lite annat. Och så ett hårstrå från en apa. Hon har hämtat allt och kom tillbaka till honom. Ett hårstrå från en apa var omöjligt. Lyssna nu, ett hårstrå från en apa var omöjligt. Hon sa, det måste du göra. Hon ägnade en hel månad sittande i zoo. Hämta med sig banan och alla möjliga saker för att lura apan att dra ett hårstrå från hans skägg. Och hon lyckades. Efter en månad kom hon tillbaka till mannen. Och så sa hon, nu har jag även ett hårstrå. Så sa han till henne, vad gjorde du? Så berättade hon, vad gjorde du under en hel månad? Hon sa, du lyckades göra detta med en apa under en hel månad. Och du lyckas inte locka din man som sover i ditt sovrum. Så mina syskon, det är enkelt. Många gånger är det enkelt. Men det här hjärnan vänder sig till något felaktigt. Vi tror att det finns magiska lösningar. Men lösningen är tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Och tillförlit på Allah subhanahu wa ta'ala. Och vändande till Allah subhanahu wa ta'ala. Så kommer vi inshallah ta'ala att lyckas. De som säger till dig, fredag den 13, det är en dålig dag, det kan hända. Säg, ingenting händer utom det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. När du går från ditt hem, gör den dua som profeten Muhammad s.a.w. sa. Han sa, den som lämnar sitt hem och gör följande dua. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, i Guds namn. Jag förlitar mig på Allah subhanahu wa ta'ala. Och säger de här dua. Ingenting kommer att tillföra skada för dig. Ingenting. Subhanallah, den som säger på morgonen och på kvällen, bismillahi tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, al-ali al-azim. Den som säger sån här dua på morgonen och på kvällen, ingenting kommer att hända dig. Inget. Men det gäller att lära oss enkla saker istället för att tillbringa en hel månad som kvinnan gjorde för att kunna fixa ett hårstrå från en apa. Vi kan lära oss 5 minuter vad profeten sa, hur vi ska göra det för att vara vinnare i detta liv och i det nästkommande liv, mina dyrbara syskon. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen och hjälpa oss för att vara bättre och godare muslimer. Hjälpa oss att förstå vår islam, hjälpa oss att förstå vår aqida, hjälpa oss att implementera den här aqida och implementera den här religionen för honom subhanahu wa ta'ala. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för våra syskon runt om i hela världen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för våra syskon runt om i hela världen. För varje dag är det svårare för oss här och det är svårare för dem runt om i hela världen. Så å Allah, hjälp dem, stå till deras hjälp och hjälp deras barn och hjälp deras gamlingar, hjälp deras fattiga. Och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta oss vara anledning eller orsak till deras hjälp. Allahumma ihdina fi man hadayt. Allahumma ihdina fi man hadayt. Allahumma ihdina fi man hadayt. Wa afina fi man afayt. Wa tawallana fi man tawallayt. Wasrif illahumma anna sharra ma qadayt. Innaka subhanaka taqdi wa la yuqda alayt. Innahu la ya'izzu man adayt. Wa la yazillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم كن عونا لاخواننا في كل مكان اللهم كن عونا للمستضعفين في كل مكان اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تكن عونا لهم يا ارحم الراحمين اللهم ثبتهم يا ارحم الراحمين اللهم تقبل شهداءهم يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك التوحيد الخالص يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك أن نكون من عبادك الموحدين اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين اللهم اهدي شبابنا اللهم اهدي نساءنا اللهم اهدي بناتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.